kastar sig i skottlinjen. Här kan det komma mer. Motumba. Martin Motumba. Tjusigt. Och så det där avsnittet! Mål. Kolla på förarbetet från Motumba först. Med riktigt förändringen och chippen. Och kolla på den här cykelsparken. Han har fullständig koll på kroppen. Han har fullständig koll på vad målet är. Men kolla kraften i den här bicykletan. Det är ett av de värre fotbollsmålen jag har sett på väldigt, väldigt länge.